Målet med Scythe är att placera ut sina 6 stjärnor på brädet. När en spelare har placerat sin sista stjärna tar spelet slut. Målet med spelet är att ha mest poäng. Mynt och kärnor under spelets gång räknas som poäng vid spelets slut. Men de flesta poängen kommer komma från 3 kategorier. Varje stjärna placerad på brädet, varje territorium du kontrollerar samt för varje 2 resurser du äger. Du har 3 olika enhetstyper: ledare, mex och arbetare. Ledare och mex kan strida. Ledare kan även få encounterkort samt en gång per spel ett factory-kort. Mex kan bära med sig din arbetare. Arbetare producerar nya resurser, enheter och byggnader. På din tur placerar du din handlingsmarkör på ditt spelarbräde. Första gången du placerar får du välja fritt på vilken handling du vill utföra. I resten av spelet måste du flytta handlingsmarkören till ett nytt område på ditt bräde. De olika handlingarna är: Move. Flytta upp till 2 olika enheter du kontrollerar, 1 steg vardera. Kom ihåg att enheter kan plocka upp och bära med sig resurser, vilket tillåter dig att behålla kontrollen över dem. Territorium med tunnlar på sig räknas som angränsande. Om dina mex flyttar in i ett område som kontrolleras av motståndarens mex och eller ledare bryter en strid ut. Bolster. Betala kostnaden. Öka din power med 2. Power är det du spenderar för att vinna strider. Eller dra ett combat-kort. Trade. Betala kostnaden. Ta 2 valfria resurser från banken och placera dem i ett territorium du har minst en arbetare i. Eller öka din popularitet med 1. Produce. Betala kostnaden. Välj 2 olika territorium du kontrollerar. Varje arbetare på de valda territorierna producerar en resurs var, som stämmer överens med ikonen på territoriet. De övre handlingarna är i samma ordning på alla spelbräden. De undre handlingarna är inte i samma ordning. Upgrade. Betala kostnaden. Ta en kub som täcker en grön ruta från en deploy. Betala kostnaden. Välj en av dina mex och placera den i ett område du har minst en arbetare i. Beroende på vilken mex du väljer kommer du också låsa upp en specialförmåga för alla dina mex samt din ledare. Build. Betala kostnaden. Välj en av dina 4 byggnader på ditt spelarbräde och placera den i ett område du kontrollerar som har minst en arbetare i sig. Monument. När du tar bolsterhandlingen får du även en popularitet. Mill. När du tar produce-handlingen kan du välja att få en extra resurs från området din väderkvarn står i. Mine. En tunnel som bara du kan använda. Armory. När du tar trade-handlingen får du också en power. Enlist. Betala kostnaden. Välj en av dina rekryter och placera den på en ledig engångsbonus på din spelarmatta. Combat. Combat sker efter spelarens förflyttning men innan spelarens undre handling. Båda spelarna inblandade i striden väljer hemligt hur mycket power de vill spendera genom att ställa in värdet på hjulet. För varje plastenhet som du kontrollerar i striden kan du även spendera 1 av dina combatkort för att öka det sammanlagda värdet. Båda spelarna visar samtidigt hur mycket power de spenderat. Förloraren i striden måste retirera med alla sina enheter i territoriet till sin hemmabas. Om förloraren spenderar minst en power i striden får det 1 combat card. Vinnaren förlorar en popularitet för varje motståndararbetare som retirerade, men får kontroll över territoriumet samt får placera en av sina stjärnor på brädet. Encounters. Om din ledare avslutar sin förflyttning i ett territorium med en encounter-markör får du dra det översta kortet från encounter-kortleken och välja ett av de 3 möjliga alternativen från kortet. The Factory. Om din ledare efter förflyttning för första gången i spelet befinner sig i The Factory får du kolla på samt välja ett av de Factory-korten som finns tillgängliga. Placera det valda kortet vid sidan av ditt spelarbräde. Under resten av spelet kommer du ha tillgång till en ny handling att utföra. Objectives. Du inleder spelet med 2 objektivkort. När som helst under din tur kan du visa upp ett avklarat objektivkort och på så vis placera en stjärna på brädet. Målet med Scythe är att placera ut sina 6 stjärnor på brädet. När en spelare har placerat sin sista stjärna
tar spelet slut på en gång. Det finns 9 sätt att placera en stjärna på brädet. Gör färdigt alla 6 uppgraderingar. Bygga alla sina mechs. Bygga alla sina byggnader. Värva alla sina rekryter. Placera alla sina 8 arbetare på brädet. Visa ett avklarat uppdragskort. Ha 18 popularitet. Ha 16 styrka. Vinna strider. Du får bara en stjärna för dina 2 första vinster i strid. Slutpoäng. Du får poäng för antalet mynt du tjänat under spelets gång. För att bestämma hur mycket poäng du får per kategori, kolla vart din popularitetsmarkör befinner sig. Sen får du poäng för varje stjärna du placerat, för varje territorium du kontrollerar, för varje annan resurs och baserat på bonusbrickan som valdes under setup.